Hur ska ni skildra ett samhälle ni aldrig har tagit del av? Ni pratar om statistik och inte människor. Jag var väldigt ensam som barn. Eller jag kände mig ensam. Vi var alltid fler som lekte på gården, men jag platsade inte riktigt. Jag kunde inte relatera till de andra barnen. Och jag hade min egna huvudvärk. Och då sökte jag mig omedvetet till andra som inte heller riktigt platsade. Som också var utanför och ensamma. Eller vi sökte oss till varann. För att med varann så var vi inte längre ensamma. Det blev som en gemenskap i utanförskapet. Och tillsammans så bildade vi en liten Chorba-liga. Vi var tjockbusiga. Men det var oskyldigt. Vi ville väl, wallah. Eller majoriteten av oss i alla fall. Vi kom varandra väldigt nära, väldigt snabbt. Nu snackar jag 12-årsåldern. Några av dem var 1 eller 2 år äldre än mig, men yani. Där någonstans. Vi var alltså för små för tuben. Så var den coola fritidsgården i Farsta på den tiden. Och ingen av oss ville dra hem ligan för att 1, vi duckade själv våra hem. Och 2, hälften av oss fick inte ens hänga med varandra av våra föräldrar. Så vad blev vår bas då? Vår mötesplats, yani. Det blev bänken. Så vi sen döpte till vår bänk. På vår bänk var vi upp till 10 tjejer. Genom åren varierade hälften av ansiktena. Men ena halvan var basen. Det var huvudrollerna. The main cast, yani. Och eftersom att det som förde oss samman från hela början var just ensamhet, så betydde den här vänskapen så mycket mer för oss än vad den gjorde för andra. Och när det kom folk som inte matchade vår blinda lojalitet, så tog vi det till hjärtat. Vi var inte lättkränkta grabbar. Vi var lättsårade brudar. Du drar till mer söder än rika är. Jag får inte ut utanför Farsta. Men om du berättar för din mamma jag ska jobba, hon kanske låter dig. Jag måste köra para. Jag är så hungrig! Och jag fryser. Mina tår. Och jag fattade själv inte hur beroende vi var av varandra. Och den här desperata längtan och besattheten efter samhörighet. Förrän jag nyligen hittade en gammal dikt som jag hade skrivit just under de tiderna. Med kebaben i min hajs. Hummus med kebab. Ris med kebab. Ris med kebab i Lidingö. Det har aldrig handlat om hur många man är. Det har aldrig handlat om kvantitet. Allt som krävs är lojalitet. Ett anslutet team av kvalitet. Som lovat varandra att aldrig mer ska någon vara utesluten. Aldrig mer ska någon vara ensam. Aldrig mer, för nu har vi varandra. Jag lovar er att jag kommer att handskas med problem. För ditt är mitt, mitt i ditt, även problem. Jag svär att jag rättar den som gör er fel. Jag svär att jag räddar om ni hamnar fel. Aldrig kommer jag få er känna svek. Aldrig kommer ni få mig känna svek. Vi har känt så det räcker. Aldrig mer ska någon somna på bänken. Jag lovar er, ni kan få mig täcke. Och mycket mer, för när jag tänker efter, jag har bara er. Och när jag tänker efter, jag är nöjd med det. Men så småningom så tröttnade vi på bänken. Vi hade redan delat med oss av alla våra trauman. Och nu ville vi framåt. Vi ville göra pengar, vi ville ha status. Vi ville hämnas på våra översittare och rebella mot våra familjer. Men främst så ville vi fly verkligheten. En av tjejerna kommer vi kalla för Månen idag. Hon var lite extra besatt av just mig. Och var tjock, manipulativ. Och spelade skitfula spel. Din fucking hora! Hon såg alltid till att sära på mig och de andra. Eller hon försökte i alla fall. Men det slutade alltid med att hon åkte på den. Jag var inte heller snäll. Jag brukade ta hennes lögner och spel personligt. Men insåg på senare år att det kan finnas en koppling mellan det beteendet och hennes farsas spelmissbruk. För han var också manipulativ. Som fan. Och han var skyldig många av de andra tjejernas föräldrar pengar. Det måste varit skitjobbigt för henne och alla. Men jag såg inte det då. Jag såg bara en orm som lovade massa grejer som hon visste att hon inte skulle hålla. För att sen ducka oss när vi konfronterade henne. Exakt som hennes pappa gjorde när de andra föräldrarna konfronterade honom. Det var väl så hon lärt sig överleva. Ljuga för att få som hon vill. Och sen ljuga för att inte behöva ta ansvar för det. Och i värsta fall skapa nya problem till dig.
genom att göra fitna mellan folk. Så att du glömmer bort ditt problem som du hade med henne från hela början. Hon såg till att slänga in någon annan i din prioriteringslista helt enkelt. Sen drog hon sig tillbaka och spelade diplomat. Jag svär hon var 20 steg före oss. Riktigt trött karaktär, wallah. Men förutom drama så hade vi drömmar. Vi skulle bli rika och köpa upp en port mitt i Molkomsbacken. Sen skulle alla ha varsin våning, varsin pitbull Amstaff och varsin tatuerade gangster till pojkvän. Och våra barn skulle leka på gården tillsammans. Och våra barn skulle få allt de pekar på. Och allt det här skulle vara packat och klart när vi touchade typ 20. Så vi behövde börja göra pengar ASAP. Helst igår. Och det var inte som att vi fick veckopeng som vi kunde spara. Eller som att någon ville anställa ett gäng skitungar. Så vi fyllde dagarna och garderoberna med stöldgods. Det var alltså vår väg till miljonen, trodde vi. The big plan. B-märkeskläder från centrum. Med larmhål som vi becknade för halva priset. The American dream. Förstår du? Men sen visste vi ingenting om budgetering. Så vi spräckte allt samma dag. Varsin vattenpipa direkt. Det var vår första investering. Sen älskade vi Lysviks kebab och Power King. Vi var kedjerökare och vi var alla batos. Så hämta munchies och hämta källarbrickan. Vi ska gärda ikväll. Jag står för musiken med mina B-rim. Vi hade konserter i källaren. 6 månader senare hade jag lyckats samla ihop typ 2,7. Det var stora summor på den tiden, bror. För mig i alla fall. Jag var ju som sagt en aspiring rapper också. Så nu ska ni få höra en klassiker från källaren. Går i Adidas, alltid på vår samma plats. Pumpa Abidas, vi går aldrig någonstans. Vi i handikapp, som att det lagarna fanns. På min våldsmask, fantisera bara om gans. Alltid hastiga, du kan se på vår ans. Vi kan alla men aldrig har vi varit trams. Pipa sen och sen, Pekko Jara hand i hand. Jag och mina brams, jag och mina brams. Vem ska testa oss? Ingen av dem har en chans. Vi var familj. Vi fyllde dagarna med bus och shisha gada i källaren. Men sen gick alla hem till sina riktiga familjer. Förutom buddhisten. Hon bodde på barnhem. Eller yani barnhem. Hon hade blivit omplacerad till LVU-hemmet i Magelungen. Och hamnade då i min skola. Det var så vi lärde känna varandra egentligen. Jag minns hennes första dag. Läraren ville välkomna henne. Så hon bad alla berätta lite om sig själva. Och sen var det hennes tur. Innan bodde jag i Lidingö. Och det är för att min familj är jätterik och så. De ville bo i en mindre lägenhet i Farsta. För att min brorsa började på universitetet. Han går på Hogwarts. Han är jättesmart. Och min familj är så rika. Jag vet inte varför de ville bo här. Så hon berättade. Hon berättade om sin familj. Om sina föräldrar som var lyckliga ihop. Och hennes äldre bröder som alla hade flyttat hemifrån för att plugga vidare i andra städer. Hon berättade om den stora vita villan med den privatägda gården. Där det fanns en stor studsmatta. Och där gräset var grönt på alla sidor. Hon lät så lycklig, så övertygande att hon nästan gick på det själv. Men jag synade direkt. Jag visste att hon ljög, för jag gjorde det också. Gamla skola. I Lidingö har vi ganska god mat. Kastare, recognize kastare. Och ensam, recognize ensam. Så på rasten frågade jag henne om lighter. Hon frågade mig om Jara. Sen smög vi iväg från skolgården och in i en tunnel som luktar piss. Vi delade på en Marlboro Light. Jag tog de första blossen, sen var det hennes tur. Hon kämpade med att inte hosta. Men jag såg att hon dog inombords. Yes. Hon svettades och grejer. Jag sa till henne, du får hosta alltså. Men hon låste sig. Jag tyckte det var gulligt. Så jag tog med henne till vår bänk och introducerade henne till resten. Jag kallar henne buddhisten för att hon sa att hon var buddhist. Hon hade de skummaste kläderna. Hon var bara allmänt egen. Hon passade inte riktigt in i vår klick egentligen. Och ingen av tjejerna gillade henne till en början. Men jag låste mig ändå. Hon är med oss nu. Exakt. Jag minns att jag tog henne till centrum. Och lärde henne hur man baxar. Hur man klär sig i orten. Hur man pratar. Och vilken musik man lyssnar på om man är cool. Hon anpassade sig på en kaffepaus. Och nu var hon muslim helt plötsligt. Mashallah, mashallah. Hej. Hur mår du? Jag mår bra. Jättebra. Och hon höll den fasaden under hela sin tid med oss.
Hon spelade rollen bra, jag ska inte ljuga. Men morsan köpte det inte. Morsan hatade henne från första gången hon såg henne. Hon sa att hennes ögon gömmer hemligheter. Jag tyckte hon var fördomsfull. Hon tyckte jag var naiv. Hon sa att ögon inte ljuger. Och med åren så lärde jag mig att morsan inte ljög där. Det räcker med en ögonkontakt. För mig så var buddhisten en vän för livet. Men för henne så var jag en vän för stunden. Det var väl så hon lärde sig överleva. Hon hade varit i systemet sedan hon var 8 bast. Hon hade flyttat kanske 10 gånger sedan dess. Mind you, vi var typ 14 bast nu. Det hade alltså gått knappt ett år när hon fick besked om ännu en omplacering. Och jag gick sönder. Alltså på riktigt. Hon sket ju i oss. Och det fattar jag idag. Men då så spelade hon helt känslosam. Och lovade att hålla kontakten. Inget skulle ändras. Jag skulle inte bli lämnad ensam. Men när hon 2 dagar efter sin flytt bytte personlighet igen och slutade svara på luren, så blev jag, Delli, alla så orolig. Jag fattade inte att hon försökte finta oss för att vi inte längre var till nytta. Alltså det fanns inte på kartan. Vi var ju familj, halva. Så nu skulle jag rädda buddhisten. Säkert de här soskärringarna som har kidnappat henne eller baxat hennes lur eller någonting. Så jag tvingade med mig hela ligan och gick raka vägen till polishuset för att göra en orosanmälan. Hallå, min vän är borta. Ta det lugnt, vad är det som har hänt? SOS har tagit henne, hon svarar inte på mobilen, hon svarar inte på sms. Jag får inte tag på henne, jag behöver hjälp. Okej, men du ska få ett nummer du kan ringa. Vadå nummer? Du ska få ett nummer. Ska inte du hjälpa mig? Det är ditt jobb. Du ska ringa, inte du polis. Nu stod jag där, i min fjällrävenjacka i Farstas polishus. Och försökte förklara att min vän var i fara. Man skickade mig från den ena telefonkön till den andra, till den tredje. Och så småningom så gav resten av tjejerna upp. Men jag låste mig ändå. Vi är familj. Och familj ger inte upp på varann. Jag visste det här. Ni bryr inte er om svartskallar, va? Så ta det här numret och ring dem. Jag har ingen mobil. Jag kan tyvärr inte göra mer för dig. Ja, men jag har ingen mobil. Vad ska jag göra? Lycka till. Men jag har ingen mobil. Vad ska jag göra? Jag behöver få tag på min vän. Jag var 15 hela mailkedjor in i processen när jag till slut fick ett samtal av buddhisten. Hallå? Hallå bro, vad händer? Vart är du? Du ljuger! Se walla! Varför har jag inte hört av dig för? Hon hittade på någon bajshistoria och jag köpte det till en början. Men jag fattade med tiden att jag hade förlorat henne. Men, varför har du inte ringt mig för? Eller egentligen så fanns hon aldrig. Det var teater allting. Jag var först arg på henne, men blev sen arg åt henne. Hon var trots allt bara ett barn som försökte överleva. Hon var den hon behövde vara i den miljön hon befann sig i. Och de bytte hennes miljö konstant. Så hon bytte den hon var konstant. Det är synd, wallah. Hon visste själv inte vem hon var. Det var inte hon som svek mig. Det var samhället som svek oss. Och det fick mig att tänka, vem hade jag varit i en annan miljö? Hur mycket av det här är Iman? Och hur mycket av det här är bara Farsta? Min miljö. Vaknar varje dag, undrar vem är jag? Inre svårigheter, jag har inre jag. Vilsen och fast, känner mig så svag. Bryter aldrig koden, men jag bryter lag. Obehagligar sprider obehag. Ensamgar är ändå fett lojal. Alla vänner lämnar förutom Satan. Aldrig passat in, alltid varit skatan. Kanske lämna orten, lämna aldrig gatan. Vi är inte vänner för vi skakat handflatan. Ge dem inte finger, låt dem aldrig kapa handen. Inte riskfritt, det här är som Sahara sanden. Spola ner skiten innan det spolas på banden. Trappa snett, du blir bränd, snackar i bikiniranden. De kastar ögon och blickar. All jinxas filmas. Tävlingar som inte går att vinnas. Om jag glömde, vem skulle minnas? Om inte Gud fanns, vem skulle finnas? Svårt att finna sin väg ut ur dimman. Förbjudna frukter har det plockats gott om. När aina vänder blir det bråttom. Om de frågar så vet vi inte något om. Lärde mig att aldrig svara på frågor. För om du svarar så garanteras plågor. Innan bilarna stod gatan i lågor. Därför vi askar från branden. För orten den brinner. Grabbar försvinner. När det är krig här är ingen som vinner. Bara mammor som gråter. Gud han förlåter. Mammor som skriker. Söner i skiten. Mammor som lider. Sanningen svider. Mamma förlåt. Men livet är hårt. Valen är få. Du vet gatan är rå. Alla fattar. Ingen förstår.
Alla fastnade, bara tiden så går. Att läsa ansikten har blivit svårt. Vi baxar bara för vi aldrig fick vårt. Vi växte upp slagna, därför som vi slår. Och det blir inga förändringar efter nyår. Vi får alltid skörda det de sår. I källare finns hemmaskördat, vi går plus på nyår. Lärt mig skilja på kompis och vän. Lärt mig skilja på god och snäll. För alla påstår sig vara äkta sen de rostar när det regnar. Bara demonen som spelar änglar. De var generösa tills de touchade pengar. De är nervösa för grabbarna lämnar. De är tjockkaxiga tills någon hämtar nian. För att visa att han inte skämtar. Tror de äger hudden när hudden äger dem. Tror de äger påsen när påsen äger dem. Om det något jag vet så vet jag om att oavsett vad så backar jag orten som jag både hatar och älskar. Kanske flyttar men kan aldrig lämna. Det här jag är hemma. Med min penna, min block och min femma. Som sagt så ville vi främst bara fly verkligheten. Så substanserna väntade runt hörnet. Jag minns första gången jag rökte en cigg. Jag var 12. Jag fastnade direkt. Jag minns första gången jag drack. Jag var 13. Jag fastnade ett tag men sen fick jag avsmak. Det var inte för mig. Min familj har alltid varit nykterister. Och min farsa har aldrig kommit nära något av det. Förutom cigg då. Han är den enda jag känner som röker mer än mig. Och morsan, inte en cigg. Kanske därför det aldrig tilltalade mig. Varken bozen eller zutten. Och resten har jag aldrig ens testat. Det finns inte i mina gener. Jag hatar till och med lukten av zutt. Jag tycker det luktar misär och ångest. Men när jag försöker förklara för Kinky så säger hon att jag bara har dåliga associationer till zutten. Och att allt är psykologiskt. Jag pratar med henne om att hon röker för mycket. Men då förklarade hon för mig att eftersom att hon har ett starkt psyke så har hon en hög toleransnivå. Och hon lever ju annars en healthy lifestyle. Så i hennes fall så är det inte ett självskadebeteende i form av ett missbruk. Nej. Det är ett effektivt belöningssystem som hon har förtjänat. Snacka om PR, visst. Ändå imponerande. Hon hade ett sätt att se på saker. En sann optimist. Jag tyckte hon var naiv. Hon tyckte jag var bitter. Jag tyckte jag var realist. Jag minns när vi satt på vår bänk en kall höstkväll för många år sedan. Hon sa att stjärnorna var fina. Jag sa att de knappt syns bakom molnen. Hon blev sur på mig. Hon var min allra närmaste, käraste vän. Trots att vi började som fiender. Vi växte upp på samma gård, vi var grannar. Vi var alla runt 10 bast när jag bestämde mig för att jag ville ha blonda slingor som Shakira. Men morsan sa att frisörer i Sverige är värdelösa och att de tar för mycket betalt för sitt skitjobb. Så hon ringde den bästa i gamet, Khalto Fatma, som var coiffera från Soria. Och enligt morsan, hennes händer gör magi. Så hon kom hem till oss och färgade mig i hallen. Ja, det gick ju åt helvete. Men de övertalade mig att man skulle kunna tro att jag var Shakiras dotter. Wow! شوفي شلون يجنن Det är precis som Shakira. بالضبط هو نفسه صرتي شاكيرا الصغيرونه بالضبط انت شفتيها شلون حلو يجنن Och jag trodde dem till slut. شوفي يلا جنن. Jag gick raka vägen ut i gården för att visa upp mig. Va? Jag ska skina idag. Vem ska stoppa mig? Det varade en halv sekund innan månen sprang fram till mig. Kinky säger att det ser ut som att du har senap i håret. Hälsa henne att hon ser ut som en Michelin-man och att hon är en fucking tjockis. No mercy. Vi hade alltid varit små obs, men vår beef nådde nya höjder efter dessa hänsynslösa uttalanden. Alltså hon sa verkligen att du var jättetjock. Det eskalerade snabbt. Det var en krigsförklaring. Hon började kasta ägg på mig från fönstret varje gång jag gick ner till tvättstugan. Jag ska döda dig! Så jag punkade hennes cykel och busplingade sönder henne. Och månen fortsatte hälla bensin på elden genom skitsnacksförmedling. Hon har också sagt att dina föräldrar är syskon eller kusiner eller något sånt där. Och att ifall det var dina riktiga föräldrar så sa hon att du var dubbelt så fulare som dem. Hon sa att du är så hårig så man kan fläta din gött. Va? Min gött?
Men en dag så ser jag min lilla syster Nor med hälen i rumpan. Hon löpte för sitt liv. Hon skrek från magen, hon var vettskrämd. Jag fattade inte vad som hände först, men såg sen att hon höll på att bli jagad av en pitbull. Det var Kinkys hund. Hon hade släppt lös den på Nor för att sända message. Ingen är säker. Och alla som associeras till Iman ska ner. Något hände i mitt stora systerhjärta när jag såg min 4-åriga lilla bebis Nor livrädd och hjälplös på gränsen till att bli uppäten. Och trots att jag själv var livrädd för hundar så attackerade jag den. Jag höll fast den tills Nor han springer in i porten. Jag brottade ner en hel pitbull och då kom Kikis moster och slet bort mig. Efter det blev vi bästisar direkt. Jag minns inte ens hur, men en respekt hade etablerats. Hon var faktiskt med mig första gången jag drack. Men för henne så var det inte första gången. Här. Det var hennes morsas Jack Daniel som vi hade baxat. Hon märkte inte ens. Men vi blandade med Fanta. Fanta var varm och avslagen. Smakade bajs. Men vi bröstade. Vi gick loss efter den dagen. Vi satt och hinkade på våra skolgårdar efter att de hade stängt. Och lyssnade på Trey songs. Käften du wallahi. Efter ett tag så blev det rutin. Varje morgon köpte jag min Power King. Klöka halva på morgonsiggen. Sen så fyllde jag på den igen med valfri B-sprit. Vodka, Stollish, Rakia, Smirnoff, vad du vill. Blandade den lite och gick vidare med dagen. Nian, jag var dränk. Ettan i gymnasiet, jag var dränk. Jag var inte den enda, vi var fler. Lärarna märkte inte ens. Eller så ville de bara hem. Fan vad sämst ni är, Sverige. Fulla barn, vissa även höga, påverkade barn. Under näsan på er, men ni ser oss inte. Jag fick som sagt avsmak, men många fastnade. Sen gick de över till annat. Röka, tram, ladd, habbar. Det pratas inte om, det är skambelagt. Men missbruk bland unga tjejer är allt för vanligt. Och det följdes av en naturlig övergång till osunda relationer till becknarna. Du vet, tjejer blir drabbade på ett annat sätt i en sån miljö. Batsorna tappade 20 kilo på en sommar. Den legendariska tramadol-dieten. Helt plötsligt fick de uppmärksamhet av grabbar. Och när man kommer från trasiga hem och har blivit retad sen liten så kan man inget annat än att välkomna varenda shuno som vinkar till en. Och jag är långt ifrån en slutshamer. Gå loss, syrran. Men syftet var aldrig njutning för dem. Det var något annat. Ytlig bekräftelse och dämpning. Och när dina gränser blivit övertrampade som barnsben så blir de suddiga efter ett tag. Så många av dem befann sig i hemska relationer som helt ärligt, utan att överdriva, var livsfarliga. Jag själv hamnade i skumma relationer också. Men jag hann alltid ta mig ut innan det blev för sent. Jag hade ändå en pappa som pussade mig på pannan ibland. Och min mamma hade skrämt skiten ur mig när det kom till grabbar. أحيانا يجي يريد من عندك شيء يمثل لك فيلم أحبك كذا بس بعدين لما ياخذ هذا الشيء أنت اللي راح توقعين بيها راح تصيرين هاي الإنسانة مثل الوسخ اللي ما حد يرغب بيه وراح تنقتلين لأن أنا ما أقدر أحميك راح تكونين عار علي وعلى كل المجتمع فديري بالك انتبهي لأن بعدها تروحين شغلة عار يصير وبابا وأخوانك وخوالك عمامك أنا ما مسؤولة انت اللي راح تموتين انت اللي راح تاكليها انا ما اقدر اسوي لك شيء. Sen så var jag själv en grabb så de tänkte 2 gånger innan de kåkade på mig. Jag var även nykter så jag var lagom vaken och kunde stå upp för mig själv. Men vem skulle stå upp för dem? Jag försökte flera gånger. En av gångerna så hade en av tjejerna ringt mig och berättat att hennes shuno hade misshandlat henne blodigt. Hon ville men vågade inte lämna han för han skulle döda henne. Så jag flög dit direkt. Sa till henne packa väskorna. Sen ringde jag honom och höll ett litet tal.
Rör du så dör du. Stör du så stör vi. Sen gjorde jag några andra samtal med några andra grabbar. Gjorde upp en liten plan. Jag skulle inte göra något, jag skulle bara planera och förbereda ifall det behövdes. Jag tog ratten och styrde upp hela skiten. Hon satt i passagerarsätet nu. Men jag inkluderade henne ändå i planeringen och samtalen för att hon skulle känna sig trygg. Jag ville bara försäkra henne. Du är inte ensam, syran. Vi är här med dig. Och vi kör för dig. Vi kör över han. Vem är han? Ibland fick hon psykos och började prata om gamla minnen och hur mycket hon saknar honom. Jag avbröt henne direkt och skällde ut henne i minst 10 minuter. Är du dum i huvudet? Vart är din ryggrad? Skärp dig, bre. En månad senare hon gick tillbaka till han och berättade om alla dessa samtal jag hade ringt och hela planen. Så nu hade jag problem med honom och hans grabbar helt ensam. Det var så varje gång. Jag gick in med hela mitt hjärta och skulle spela hjälte. Hamnade i problem som inte ens var mina. Och det var utmattande. Men för dem så blev jag bara den där jobbiga vännen som hatade, tjatade och bossade. Och när jag tänker tillbaka så förstår jag dem ändå. Halvt. Jag var för hård, sanningen. Och väldigt envis. Jag var inte så förstående som jag kunde ha varit. Det fanns inte prat om känslor och trams. Jag hade inte de verktygen. Jag körde baba-tekniken. Det var den enda jag kände till. Det var så jag hade lärt mig att överleva. Ordning och reda, rätt och fel, svart och vitt. Håll käften, gör som jag säger, tjafsa inte emot det för din skull som jag gör det här. Jag vet bäst. Jag hade dragit hem dem från håret om det krävdes. Jag blev Saddam Hussein på deras huvud. Som sagt, jag var inte heller snäll. Och till slut så började tjejerna hålla hemligheter från mig. De ville inte att jag skulle veta när de pundade. Eller när de blev drabbade av sina grabbar. Så tjejer, jag vet att hon vill väl sådär. Hon blir alltid arg, walla. Alltså undvik att berätta för henne, hon kommer bli fett sur. Walla, undvik bara. Och det är sant. Jag ville verkligen väl. Jag älskade dem. Men jag tenderar att köra över folk. Vi var ju familj. Och det var min erfarenhet av familj. Men en dag så satt jag och lyssnade på Vår verklighet med Kartellen. Jag hade hört den 1000 gånger innan. Men den här gången träffades jag av en rad som jag inte tänkt på innan. Och jag tänkte det är sant. Fuck fastna mannen. Vi ville alla fly vår verklighet, absolut. Men jag insåg då att vi hade olika definitioner av flykt. Och man kan inte rädda någon som inte vill räddas. Så jag fick rädda mig själv. Jag gjorde en cirkelsanering och bärnade mer än hälften. Jag hade precis touchat 17 då. Jag hade gjort några nya vänner på vägen och så, men av mina day ones från bänken så hade jag bara kvar mina topp 3. Det var runt den tiden jag kom in på poesin på riktigt. Jag hade ju redan börjat skojrappa när jag var typ 12. Men när jag blev skickad utomlands som 14-åring så började jag skriva rap utan musik som jag kallade för. Och efter 5 månader så var jag tillbaka. Jag minns det första jag gjorde var att ta fast med Linda, min kontaktperson, för att visa henne mina texter. Och hon hypade sönder mig. Alltså, det här är hur grymt som helst, ju, man. Vi måste göra någonting med det här. Alltså, det här är poesi. Poesi? Ja. När har du hört mig sjunga om rosor i blåa, violer i röda? Jag hade bara hört poesi i skolan. Det handlar inte om att orden i sig definierar poesin, utan det är hur du leker med orden. Det är det som är poesi. Så du menar om jag tar vilka ord som helst och bara leker med dem, är det poesi? Ja, exakt så. Okej. Så jag är poetisk, eller? Det är precis vad du är. High five. Jag trodde jag skulle få en klapp på axeln och challas. Men Melinda var seriös. Hon berättade att det skulle finnas någon poesisjono som jobbade i Tuben, fritidsgården, och att jag borde länka med honom. Jag ville egentligen inte, men jag sa till henne för jag vill inte såra henne gärna. Så hon hade mejlat honom och berättat om mig. Och sen frågade hon honom när jag kunde komma förbi Tuben för att visa honom min poesi. Jag hade inte ens tänkt att gå egentligen. Men sen han hade spelat helt ball, du vet. Han var totalt ointresserad. Och då det blev personligt för mig. Jag vill inte ens göra den här skiten. Men bara för det, på Gud och wallah, han ska höra min poesi. Så jag gick dit, jag tog fast han. Jag sa till han, det är jag som Melinda pratar med dig om. Han kollade på mig uppifrån och ner och sa ska bara käka, jag kommer. Sen försvann han i 2 timmar. Jag brann. Så jag kom tillbaka nästa vecka. By now hade det bara blivit en låsning. Jag tog fast han igen. Ey, vad hände, bre? Du bara försvann. Wallah, förlåt syran, jag glömde alltså. Glömde mig?
Chilla, kom, jag ska bara hämta en grej. Sen försvann han igen. Jag kom tillbaka nästa vecka. Men den här gången så hade jag kallat till ett styrelsemöte på vår bänk några dagar tidigare och förklarat situationen för tjejerna. Vi måste visa vem fuck vi är. Jag har gått till honom i 2 fucking dagar, vecka efter vecka, dag efter dag. Vad händer? Folk kommer tro de kan finta oss nu. Det här är inte bra. På Gud, vi ska gå dit och vi ska visa vem fuck vi är. Det här är bara en fucking prestigefråga. Det är inte bra för vårt rykte, tjejer. Absolut Vi ska inte. gå dit och jag ska visa min fucking dick för nationen. 100%. Det här är bara en prestigefråga. Vi måste ta oss upp. Så vi rullade upp hela ligan den här gången. Jag gick fram till han och jag sa till han in i rummet. Han gick in i rummet, vi gick in i rummet. Alla satte sig, jag stod mitt i rummet. Kolla han rakt i ögonen. Jag körde min dikt. Går i Adidas, alltid på vår samma plats. Pumpa Adidas, vi går aldrig någonstans. Vi i handikapp, som att det lagarna fanns. På min våldsromans, fantisera bara om gans. Alltid hastiga. Bror, när jag säger till dig, den här shunon rörde inte en endaste singulära muskel i sitt ansikte. Då jag menade. Alltså han var pokerface. Ingen av dem har en chans. När jag var klar så satt han helt tyst. Det var skitstelt alltså. Sen efter någon sekund så där, han säger till mig. Kör igen. Går i Adidas, alltid på vår samma plats. Jag körde igen. Vi går aldrig någonstans. Vi i handikapp, som att det lagarna fanns. Samma sak. Inte ett ljud, inte en min. Alltid hastiga, du kan se på våran ans. Vi kallar alla män, aldrig har vi varit trams. Pipa sen och sen, PK Jara hand i hand. Jag och mina brams, Vem ska testa oss? Ingen av dem har en chans. Han sa kör igen. Vi i handikapp, som att det lagarna fanns. På min våldsromans, fantisera bara om gas. Alltid hastiga, du kan se på våran ans. Och igen. Kör igen. Jag blev osäkrare och osäkrare. Men jag blev också låstare och låstare. Wallah, jag ska få en reaktion. Ingen av dem har en chans. Efter typ 4 gånger så ställde han sig upp mitt i allt och lämnade rummen utan att säga ett enda ord. Bror, vad fuck vet han om poesi? Vi båda vet att du är mycket bättre än han. Han är bara avundsjuk, mannen. Fucking tjockis, bre. Wallah. Lyssna Iman. Jag har skrivit in dig i en poesitävling som börjar om ungefär 6 månader. I den här tävlingen man skriver totalt 3 dikter. Så du behöver minst 2 till. Jag tycker att nästa vecka du ska komma hit med minst en till dikt. Sen vi kan ta det därifrån för att se hur det känns. Så nästa vecka så kommer jag dit med en till. Och veckan därpå, lika så. Han sa att jag var elit på att skriva, men sämst på att framföra. Och det är sant, tror det eller ej. Men jag har grov scenskräck. Och jag kunde därför snubbla på orden, prata för snabbt, mumla och till och med tappa andan ibland. Så han lärde mig vikten av konstpauser, andning och att aldrig dricka koffein innan scenen. För då blir skakningarna värre. Med tiden så lärde jag mig själv att bluffa fram en pondus. Och till slut så gick även jag på det. Han ledde oss till en replokal i deras källarvåning. Det fanns en spräckt högtalare med en inkopplad mick till. Han sa att jag måste lära mig hur man håller i den. Hur man handskas med eko. Och vänja mig vid min egen röst. Så varje tillfälle jag fick att lämna huset så sprang jag direkt till Tubens replokal. Jag körde samma dikt. Gång på gång. Till en början så följde tjejerna med. Men så småningom så tröttnade de. Vi gick från att vara 4 pers intryckta till 3, till 2, till att jag var helt ensam. Flera månader. Jag var låst. Men sen så samlades alla igen. I Skäris 2015. Gjorde kaos. Vann. Gick vidare till final. Floppade. Men gav jag upp? Aldrig. Fortsatte vässa pennan. Mindre bänk, mera poesi. Fett lojal, inte riskfritt. Det här är som Sahara Sanden. Filmas. Comeback, Rågsved, 2016. Deltävling i ortens bästa poet. Det var första gången jag körde tillfällig. Publiken exploderade. Melody var konferencier och stressade bakom scenen. Så hon hade inte tid att lyssna på poeternas medverkanden.
Men blev nyfiken när hon såg publikens reaktion. Så hon skrev till mig på Facebook någon dag senare. Hon undrade om någon hade filmat mig när jag körde och om jag kunde skicka videon till henne. Jag försökte skicka den, men den var över 2 minuter lång, så det gick inte. Jag tänkte, låt mig lägga upp den snabbt så hon kan se, så tar jag bort den sen bara. Jag var i grillen den dagen. Jag hade inte 3G eller de här lyxgrejerna, så Ammo hade gjort internetdelning. Tack Ammo, tack. Hej då. Tack Ammo, tack. Hej då. Din mobil. I alla fall. Jag la upp videon, så vi taggar från grillen. Yani, internet försvann. 1 timme gick. 2 timmar gick. 3 timmar gick. Tugget fortsatte. Till slut gick jag hem. Loggade in på Facebook och såg att jag hade råkat spränga internet. Den hade gått viralt. Ja, men du vet, när man råkar bli kändis. Så typiskt. Jag gick vidare till finalen i Rinkeby och kom 2:a. Nu hade jag ett syfte. Något jag var bra på. Jag är bra på det här. Jag svär, mitt liv vände där. Jag såg min chans och jag tog den. Och jag har bara gasat sedan dess. Huvudet högt, ryggen rak. Fortsätt gå, kolla inte bak. Publiken ekade i bakgrunden. De hade sett min video på Facebook. Jag var överlycklig. Jag minns att jag blundade lite då och då för att kunna ta in det på riktigt. Jag svävade på mål. Jag är konstnär nu. Tillfälligt. Kortvarigt, inget allvarligt. Bara för stunden. Bara nu har du någonsin känt dig tillfällig. Som en tillfällig flickvän till en shuno som sen kommer lämna dig för en ren, orörd kvinna. Som tjej i orten har du allt att förlora och han har allt att vinna. Du vill aldrig befinna dig i en kortvarig romans. Då du inte är bra nog för att vara hans för alltid, men bra nog för att vara hans nu, där du blir utnyttjad för att sen bli kallad för smutsig. Bara för att du råkade bli fuktig. Och för att han var duktig på att ljuga, förföra, beröra, drog in dig i en oärlig relation med dolt syfte, var han tvungen att förstöra ditt rykte. Han var tvungen att förstöra hennes rykte. Hon ångrar att hon blev kär. Inte visste hon att kärlek var ett annat ord för besvär. Och råkade falla för en sån där. Vi från orten vet exakt vem han är. Hans typ finns det många av här. Du vet, en sån där. Som tappar sin oskuld i ett solarium. Men ändå har mag att peka på andra tjejer. Kalla dem en massa grejer. Alltid den första att stämpla en Gary som Chaga. Sen ska han självklart börja gagga. Men han ska hitta sig en ren, orörd och fin. Hon ska vara bra muslim, mannen. Vad vet du om din Chaga? Horunge tagga, långt härifrån. Du må leka gangster men du är pajas ändå. Koderna reppas men de följs av få. För kod nummer 1 är HSS. Men när det snackas om guzzar, det är då det snackas som mest. Yani hon särade på benen nu, han kallas för kung. Han går med benen särade för hans pung är för tung. Fast vi vägde dina bollar, de vägde ingenting. Du sa du älskar henne, men det var bara en fling. Vad hände med att hålla det äkta? Gangster, Pussyboy är bara ett av namnen. Blatte som är skam för hela stammen. Ey, jag önskar dig zibbi anal. Shuno, den sanna definitionen av dubbelmoral. För om han hör någon säga något om hans syster, han fuckar ur. Men hur kan det vara okej för dig att göra så mot någon annan syster då? Shuno leker 3 apor på sin Instagram-bio. Gettofågel som älskar sjunga, traktens nio. Ortens gossipboy från grillen. Om du är sugen på senaste nytt så är han killen. Snacka hekto, esco. Shuno leker ghetto. Mannen, du är exo. En riktig jävla plåga. Delar alltid med sig av sina åsikter när ingen frågar. Ortens fucking snitch, alltid något att säga. Payback is a bitch, hide lempeja.
turné, efter intervju, efter workshop, pengar. Tiden flög, flyttade från Farsta. Bänken var ett minne blott. Och när jag inte stod på scen så var jag med Kallar. Min första riktiga kärlek. Jag kallar han för Kallar, för vi hade snackat lur en gång. Och då hade han sagt att om någon hade stört mig så hade han rullat upp med Kallar och Gans. Så romantiskt. Han hade fler gulliga fraser. Ima, jag tömmer ett mag för dig. Ima, jag bröstar ett straff för dig. Kallar, jättespeciell shuno, wallah. Han hade fått syn på mig när han stod i publiken i finalen. Han tyckte jag var på topp. Jag tyckte han var på topp. Jag minns vår första dejt. Jag hade varit på poesi-workshop i en ort nära hans. Så han plockade upp mig från en parkering i närheten. Han turbade därifrån snabbt. Jag sa till han, har du bråttom eller? Och då förklarade han att han hade lite problem med folk därifrån. Men att jag inte ska vara rädd. För att han har ändå stashat en Kalle här i skogen, så det är lugnt. Nej, jag ger dig din cigg och sånt. Vad snällt. Tack så mycket, wallah. Sen jag vill att du tar den här också. Wallah, varför? Nej, jag vill att du tar den. Wallah, jag kan inte. Jo, jag vill att du tar den själv. Gud, jag kan inte, wallah. Jo, jag vill att du tar någonting från mig. Wallah, jag vill bara ha din tid. Han tappade hakan. Jag gillar han för han. Och det var nytt för han. Alla ville alltid ha något från han. Jag ville bara ha han. Han gillar mig för mig. Och det var nytt för mig. Alla ville alltid ändra mig, gränsa mig, förminska mig. Men han ville bara pusha mig, heja på mig. Se mig skina. Jag kunde vara mig själv. Han blev inte kränkt eller skrämd av min stora personlighet. Sånt som andra miskingrabbar tyckte var kaxigt, tyckte han var gulligt. Jag kunde vara hur mangas som helst. Han var ändå mer mangas. Jag kände mig som en tjej, som en kvinna bredvid en man. Och när han presenterade mig för sina vänner så presenterade han mig som sin fru. Jag bara hälsar på frugan. Assalamu alaikum. Hej. Alhamdulillah, det är bra, tack själv. Alhamdulillah, det var bra. Jättekul att träffas. Han var så stolt över mig. Eller över att ha mig. Jag vet inte. Mashallah. Men han brukade dela alla mina grejer på Facebook. Det var ändå gulligt. Han var äldre, han var 25. Och hans vänner, ännu äldre. 27-28. Tuffa grabbar i sin prime. Bara bra muslim, mannen, vad vet du om din chaga? En gång skulle jag uppträda på någon queer-gada på Söder. Och shunon fick för sig att dyka upp och dra med sig sina grabbar. Så mitt bland icke-binära med tamponger som örhängen så kommer det 5 västade grabbar, helt spända. De kommer in och ställer sig längst bort i hörnet. Jag står på scenen och kör. Shunon leker ghetto. Mannen, du är exo. Mitt i allt så ska en queer-gari, eller shuno, jag vet inte, i alla fall, skägg, smink och kappa. Hen ställer sig upp från publiken och börjar skrika. Yes, queen! Kallar var stenhård, men han var ändå mitt största fan. Jag var inte heller någon mjukis, men med honom så blev jag det. När jag gick av scenen så tog han mig åt sidan så att ingen såg oss. Han kysste mig och sa att jag var en stjärna. Sen gick han tillbaka till sina vänner och försvann in i sina ruscher igen. Men det var ändå gulligt. Jag minns en annan gullig grej. Jag hade blivit riktigt förkyld en gång. Alltså helt drabbad. Han sprang ner till affären och kom tillbaka med 1 kilo apelsiner. I sånt där nät, du vet. Sen någon halstablett och typ plåster. Han pressade en citron och blandade den med honung och kokt vatten i ett glas. Drick den är bra. Tack. Thank you. Sen skalade han en apelsin till mig. Jag minns att jag kämpade med att hålla tillbaka tårarna. Jag blev så rörd. Alltså jag kände mig så älskad och omhändertagen. Men jag spelade ball såklart. Jetski. En annan gång satt vi i bilen. Hans vän körde, han satt shotgun och jag satt där bak. På den tiden hade jag alltid på mig en kniv. Och Kallar, han var på villkorlig. Vi stannade vid en korsning och polisen rullade upp bakom oss. Hans vän ville turba direkt, men Kallar sa till honom att ta det lugnt. Sen sa han till mig att ge honom kniven snabbt. Så jag gav han den och han la den i fickan. Vi väntade. De kollade in i bilen och spände ögonen. Och så valde de att bara köra förbi oss. Inget hände,
Men det kunde ha hänt. Och då hade han varit redo att brösta kniven. För mig. Det här måste vara äkta kärlek. Han gav mig trygghet och stöd. Jag växte. Men sen började jag växa i kapp han. Så han började sätta käppar i hjulet och begränsa mig. Vad hände? Du brukar heja på mig. Nu du säger till mig att jag aldrig får stå på en scen igen. Jag stod på scen första gången du såg mig. Du visste vad du gav dig in på. Han sa till mig, glöm de här scenmenlekarna. Det finns inte längre. Du är min guzz nu. Jag sa, gubben, jag är Iman Talabani i första hand. Det har jag alltid varit och kommer jag alltid vara. Med eller utan dig. Och Iman Talabani är en fucking stjärna. Så är det bara. Om det passar, det passar. Om inte, gå och hitta något som passar dig. För jag kommer inte anpassa mig efter dina kontrollbehov och osäkerheter. Jag gjorde slut. Men innan jag gick så sa han till mig, antingen du blir min fru eller någon annans änka. Killen var våldsam. Han skadade aldrig mig, men han skadade många framför mig. Så jag visste att han var kapabel. Min trygghet hade nu blivit mitt största hot. Min rädsla. Det är sorgligt. En riktig ghetto-romans. Men ghetto-romansen är långt från romantisk. Smutsiga gator har gjort mig pedantisk. Ride or Die har börjat låta sarkastiskt. Om båda dör är det bara opraktiskt. Faktiskt, jag har också varit en deli. Ärligt, jag blandade kärlek med spänning. Härligt i början, men sen blir det hetsigt, sexigt, visst. Hat blev min räddning. Skämmigt är skämmigt, jag skäms när jag minns. Minnen jag duckar till sist. På bilderna ser man att färgen var trist. Färgen på Bonnie var inte densamma. Jag kunde ha sagt något, men jag var bara tyst. Det är henne jag duckar, jag skäms när jag minns. Jag skäms för mig själv. Eller ja, jag gjorde det när jag skrev den. Relationen till Kallar hade tagit mig minst 12 filmer att gå in på. Men den formade mig minst sagt. Och det var inte bara relationen i sig, utan allt som följde den. Jag blev isolerad på så många sätt. Det tog mig några år att skaka av han alltså. Och ryktena, skammen, skulden, våldet, ångesten och känslan av att bli lämnad i sticket. Vart är ni? Vart står ni? Ingen ville associera sig till mig längre. Kallar skulle skydda mig från världen. Men vem skulle skydda mig från honom? Vem pallade med den huvudvärken? Vad hände med mitt i ditt i mitt, även problem? Nu var det bara Imans problem helt plötsligt, va? Jag var ensam igen. Jag var arg igen. Jag kan ha delat ut örfilar, men bara när någon gjort mig fel. Jag har aldrig spelat spel, men jag har bara fått känna svek. Jag har aldrig brytit kod. Jag har aldrig fucking ljugit. Jag har aldrig varit låg. Jag har aldrig lagt en fuling. Jag har alltid hållit det äkta. Alltid velat folk det bästa. Men du vet, när man är skön, det är då som de ska testa inte mig, Bram. Jag är inte som de flesta, kommer aldrig glömma. Kommer aldrig att släppa detta. Bröstar och vara ensam. Kommer aldrig låta mig knäckas. På natten andra sover, men mina känslor blir väckta. På natten andra sover, men mina känslor blir väckta. Försöker lämna mörkret, men det känns som vi är bundna. Mina tankar är mörka även när jag inte blundar. Jag måste på en runda, jag ska ta en tuggrunda. Jag ska inte tugga, jag menar de ska få tugga. För när man är 100, de börjar tro man är dum, ha? Jag svär, när man är 100, det är då som man blir knullad. Riktiga horungar, varenda en har en summa. Så vem av oss är skummast? Jag svär att man börjar undra. Jag vet det låter kyligt, men jag svettas när det är kallt. En relation ska vara ömsesidig trots allt. Så om jag inte kan få det jag gett, då kan jag ge det jag fått, inte sant? För vad jag än gör, knivarna i ryggen blir bara fler. Ända tills jag dör, jag kommer köra om någon gör mig fel. Vill du vara äcklig kompis, jag kan också vara det. Vill du spela spel, brorsan, jag kan också spela spel. Vill du leka Allan Ballan, jag vill också vara med. Fan vad jag är trött på er. Fuck it, alla ska få se. De säger räkna till 10, jag hinner inte ens till 3. Räkna till 10, jag hinner inte ens till 3. För när man hållit det för äkta, för fucking länge, det får en att tänka. Vad är poängen? När vinden vänder och jag vrider i sängen. Vem känner det jag känner? Vem möter mig vid bänken? Vem gömmer sig i regnet? Vem håller mina händer? Jag har kört för mina vänner, men det gör jag inte längre. Jag har hört det sånt som händer när man hållit det för äkta, för fucking länge. Jag var ensam igen. Jag var rädd igen. Så jag gick tillbaka till min trygghet. Till vår bänk. Efter många år. Jag tände min cigg och observerade den. Allt har ändrats. Ändå har inget ändrats. Bekant,
Men också främmande. Det var som att ett rakt blad sakta skärde igenom mitt hjärta. På samma sätt som vi brukade skära på bordet. Och jag undrade om någon av de andra tjejerna också hade gått dit och tänkt tillbaka. Längtat tillbaka till illusionen av trygghet. För att i stunden så var det på riktigt. Och det räckte då. Men nu hade min bubbla spräckts. Naiviteten är en lyx. Och han rånade mig på den. Jag var vuxen nu. På alla sätt. 19-20 bast. Men våra namn står fortfarande kvar. Inristade. Jag saknar dem, bre. Eller jag saknar dem de var. Men de är inte samma längre. Och inte jag heller för den delen. By now hade jag knappt en vän kvar från bänken. Och hon fick fnatt och bestämde sig för att bli polis. Tog en helt annan vändning än förväntat. Jag sa till henne, gå loss. Om du är glad, jag är glad. Men sen så gled vi sakta isär. Många av de andra tjejerna utvecklade allvarliga missbruksproblem. En av dem åkte in för någon trams. Jag själv slickade botten ett par gånger. Vi alla sneade sanningen. Men i efterhand så verkar det ha löst sig för alla ändå. En fann sitt syfte inom vården. Hon tar nu hand om andra så som hon hade behövt att någon hade tagit hand om henne. En annan gifte sig med en import från hemlandet och blev helt mjuk. Hon behövde bara känna sig älskad. Och den enda bland oss som inte var muslim konverterade och blev bättre muslim än oss alla. Hon var den första som drog på sig hijaben, subhanallah. Hon behövde bara något att tro på. Och en annan blev med barn och gjorde en 180. Jag har inte hört någonting knas om henne sen hon blev mamma. Hon behövde kanske bara känna sig behövd. Och jag blev en tokig konstnär som röker sig på scen. Jag vill bara känna mig hörd. Vi blev olika blommor. Men vi kom upp från samma mark. Och när vi delade mark så var allting tamam. Även om inget var tamam. Vi hade inget, men vi delade på allt. Hon förtjänade stryken faktiskt. Vi körde över varann. Ey, filmar den där fucking horungen eller? Men om någon utifrån störde så körde vi för varann. Vi fick varandra gråta, men vi torkade också varandras tårar. Vi lekte tillsammans. Vi läkte tillsammans. Vi växte tillsammans, tills vi växte ifrån. Vi var flickor tillsammans. Vi blev kvinnor på varsitt håll. Och vi kommer för alltid att dela det. Jag kan inte låta bli att undra vad det hade blivit av mig om jag inte hittade poesin 2015. Hade jag suttit på en bänk på Sveriges finaste scen? Eller hade jag suttit på en bänk på en grå gata? Med det sagt, jag bajsar snett på Sveriges finaste scen. Det är jag som är konsten. Jag behöver inte dem, de behöver mig. Det var det jag insåg. Efter flera år av desperat jakt efter samhörighet, flera år av en flykt från mig själv, så fann jag samhörighet. Just inom mig själv. Det är som stjärnorna bakom molnen. Jag var aldrig ensam. Jag fanns alltid där. Ja, jag vet inte alla. Sen efter det med 2 euro och såg det svarta bror började tröka. Det är fucking orre. Och käften bara på gud alltså. Man, när ska vi damma? Helt ärligt mannen. Alltså det var... Jag vet inte, din mamma var på den fucking knulla med. Man lackade så fucking mycket och alla. Nej men alltså bror, det skämde ut oss totalt. Alltså det var det sjukaste. Det var fucking knas alltså. Alltså alla fuckade ur, vi skämde ut oss. Fucking lack på henne. Säg inte att hon skvallade om ditt cigg igen. Åh, hon skvallade igen. Va? Och sen jag såg honom och så var det fucking typ bakom fucking träd. Du har 100 olika alternativ. Det här var min skildring av mitt samhälle.
Det här är inte historien om bara min bänk. Det här är historien om vår bänk. Nej, vi kör på en fucking kebab. Men de är inte samma längre. Vem är det som rör sig där uppe? Ja, jag behöver total tyst stillhet. Tack. Varsågoda. Jag saknar dem, bre. Och rull igen. Sluta vara hajstormiter. Sen så var jag själv en grabb. Så de tänkte 2 gånger. På rull. Okej, Nord, det ska se ut som att jag träffar en shuno för första gången. Okej. Jag trodde jag skulle få en klapp på axeln och kallas. Men Melinda var seriös. På rull. Okej, arab. Med problem för ditt är mitt. Okej, vänta, rulla. Ska vi köra igen? Vänta. Körde jag för snabbt? Är den done? Är den good? På en? Okej. Vi kör en till bara, det känns för bra för att vara sant. Ja. Har du brutit? Okej, vi kör. Okej, vi rullar. Fortsätt. Folk kan tro de kan. Jag går kan. Det var väl så hon lärt sig överleva. Vänta, jag måste bara fucka ut lite. Vänta, förlåt. Okej, vänta så. Okej. Varsågoda. Okej. Ey, vad hände bre? Du bara försvann. Abo, förlåt syrran. Wallah, jag glömde. Många av de andra tjejerna hade utvecklat. Oh my god! Okej. Vart är soptunnan? Kan jag få soptunnan? Så. Varsågoda. Jag saknar dem. Är jag rally? TikTok? Är det bra? Ska jag lägga ner det också? TikTok. Okej, vi tar en till. Jag behöver feedback. Nord. Okej, tack. Kallas. Vänta. Samma. 50. Jag är idag kär. Vård, shuno, muslim, barn. Vård, shuno, muslim, barn. Vård, shuno, muslim, barn. Jag har gått till han i 2 veckor sedan nu. Det funkar inte så. Han har fintat med höger och vänster. Nu folk kommer tro att de kan finta oss höger och vänster. Det funkar inte så. Jag ska gå dit och jag måste visa min fucking text till honom. Vi ska visa tjejer. Det här är bara en prostitutionsfråga. Du vet hur Iman är. Hon är... Fick jag med infon? Är den bra? Okej, kallas klart. Vi kör. Nour såg ut som en punkula var jag rally. Hon berättade att det skulle finnas någon shuno som... På rull! Okej. Jag trodde jag skulle kasta ljuga så... Okej, det är okej. Vi kör om. Jag är duktig. Jag har satt det några gånger nu. Så. Jag klarar det. På rull igen. En sista. Vi har ändå... Nu kör vi. Ja. Okej, vi kör. Nour, drama, TikTok, någonting. Okej, vi kör. Varsågoda. Jag tyckte han var på topp. Nour. Okej, nästa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2... Tillbaka, på rull. Tillbaka. Bayan, tvärtom. Så, ingen går så. Okej, gör som du har gjort. Bayan, snälla. Det är sista scenen, alla vill hem. Skärp er.